Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ይጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vara med er. أنا هقوم سلاح الدين مسحونا سيم كم نيسي أرجي ستودينا مدينة. Det är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio. لو مرما نزمع التزخون زبلت أقل نزبلت سمع التدبير برنامجنا كنا كافلينا. Och idag ska vi få ta del av det bästa ordet för den bästa dagen. إذا نقول ورد قادي أبزناتنا channel subscribe like comment كبر. Det här är ordet som vi sänder dagligen där ni kan få ta del av varje dag YouTube, där ni kan få subscriba, gilla och kommentera också. Subscribe مسجبركم نتنايدون ملكة الدعسايتكم ما كل كيسي هم تساكم. Och när ni har subscribat, tryck på den här ringklockan så att ni får det här uppdaterat varje dag. لو من كافولك قال علو كله إخوم زبدي. Och dagens ord är ni är över allting. متحف قدس إفيسون معرف قلته. I Efesierbrevet kapitel 2 كابشديش تقصب شوعته. från vers 67. مسؤ أتنسأنا أبتزمت زمانات بحياونة أتي بلوت حب تتوقع بكريستوس يسوس أباتاتنا ما أنت كرأة أبسمايات بكريستوس يسوس مسؤ أقمتنا. Det står, han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen, i Kristus Jesus, för att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Wow, تبلت أزينايسي. Det här är det bästa budskapet. كريستيان مالت لعلو كل مخانو أبزيزو المزينة. Det här är där vi får höra nyheten att kristen är över allting. إيسوس كريستوس مسؤ أتنسينا. Så Jesus Kristus har väckt oss med honom. مسؤ أتنسينا راح قاعد يكون أبيمان أملاك أمسو قوميتنا. Och inte bara uppväckt oss, han har också satt oss bredvid honom på Guds högra sida. كريستيان مالت at the same time أكل تسفرخ ركب دخل فترتيو. Så att kristen, det betyder att befinna sig på två platser i samma gång. ناي سجانا سفرة زلنا يمدري. Så vår fysiska kropp befinner sig på jorden. ناي منفسنا سفرة جن العلي. Men vår andliga liv befinner sig i det ovan. مخنياتو وشتنا قبل على بزمت حيوتي تولد. Och det är för att vår inre har blivit född från det liv som kommer från ovan. سلازي قبل على خاب سماي بقدر تولد على كايل يسوس بعلو. Och därför Jesus sa att du måste bli född på nytt från ovan. داس واي سمياوي حيوتا وشتقم علوكم. Därför vi har himmelsk liv inom oss. نايزي حيوت is position سفرة دما يمان أملاخي. Och det här livet som vi bär inom oss, dens position, det är Guds högra sida. يمان أملاخ ناي حيلي ناي position سفرة. Guds högra sida, det är en auktoritetsplats, Guds kraft. يمان أملاخ مالت እግዚአብሔር አቦ በዝሎ ኢየሱስ ክርስቶስ ከአቤማን ኾፊሉሎ ማለት አይቆንም. Att Guds högra sida betyder inte att Herren sitter här och sen till höger om honom sitter sonen, nej. No, ኣብ ሰማይ እንድሕር ከይድኩም ሓደ ጎይታ ይኹም ትረኽቡ. När ni kommer till himlen, ni träffar bara en Herre. አቡ ይኹሉ ዘሎ. Allt finns i honom. ነገር ግን የማን አምላክ ማለት ናይ ፖዚሽን ናይ ሓይሊ ናይ ስልጣን ስፍራ ማለት እዩ. Men Guds högra sida betyder auktoritet, Guds kraft, Guds auktoritet. ኣብቲ ዝለዓለ ናይ እግዚአብሔር ናይ ስልጣን ስፍራስ አቡ ይኹም ዘለኹም ብለና ኣሎ. Så det han säger till oss är att ni befinner er i Guds högsta auktoritära plats. እስኪ ሕሰቡ ብዝርድአና እንድሕር ወሲድና ሓደ ጀነራል ምስ ሓደ መራሒ ሓይሊ እንድሕር ረኣይኹሞ እቲ ጀነራል ዲነት መራሒ ሓይሊ ርእሱዞ ወይስ መራሒ ሓይሊ ነቲ ጀነራል ርእሱዞ? Så tänk er om ni ska fundera på det här på ett världsligt sätt så att ni förstår om det finns en general och en vanlig ledare och om ni jämför deras auktoritet, vems auktoritet är högre? ይሲ እቲ ጀነራል ክዛረቦ ከሎ ነቲ ኣብኡ ዘሎ ስልጣን ስለ ዝፈልጦ ተቢዒ ይዛረቦ. Så en general, när han ska prata, eftersom han vet auktoritet han bär, så kommer han säga det är frimodighet. ዘውፅኦም ዘበለ ቃላት ብምልኦም ስልጣን ኣለዎ. Och de ord han använder har auktoritet. ብመጠን ትደለዎ ስፍራ. Och med det mått han befinner sig i den auktoritära ካብኡ platsen. ንላዕለ ስልጣን ዘለዎም ተመፂኦም ከዓ እሶም ከዓ ንዑ ገዝኦ. Men om det kommer någon som har högre auktoritet så kommer de kunna vara över honom. ካብዛ ኣነ ንስኹምን ተቐሚጥናሉ ዘለና ስልጣን ንላዕሊ ካልእ ስልጣን የለን. Och från det plats jag och du befinner oss i det andliga finns inget annat högre. ስለዚ ምንም ነገር ምድሪ ገዝአና ኣይክእልን እዩ. Så det finns ingenting som kan äga det här på världen. Nej. ንሕና ኢና ልዕሊ ኩሉ. Vi är över allting. ሕማም ተመፂስኩም ኢኹም ልዕሊ እዩ. Om det kommer sjukdom, du är över sjukdomen. ዲያብሎስ ብዝደልዮ ዓይነት ሓይሊ ይምፃእ ንስኹም ኢኹም ልዕሊ እዩ. Om djävulen kommer med vilken en kraft han vill, ni är över honom. ንኩሉ ሓይሊ ክትረግፁ ኢኹም እዩ ዝብል ቃል ኣምላኽ. Guds ord säger ni ska trampa på allt annat makter. ካብ ሎሚ ንድሓር ልዕሊ ኩሉ ዝኾነ ስልጣን ከም ዘለኩም ክትሓስቡ ጀምሩ. Så från idag och framöver, börja tänka att ni har makt över allting. ምክንያቱ መጽሓፍ ቅዱስ ታ ህይወትኩም ምስኡ ሰማያት ተሰዊራ እያ ሞነት ብላዕሊ ዘሎ ሕሰቡ ኣብ ምድሪ ዘሎ ኣይኮነን ይብል. Så Guds ord säger era liv befinner sig hos Herren, så tänk på det som finns ovan, inte på det som är fysiska.
ሕያው ኣምላኽ ምስክረይ ነዚ ስልጣን እዚ ክትሓስብዎ እንተጀሚርኩም ቃላትኩም ንገዛእ ርእሱ ነገራት ክቀያየር ክጅምር እዩ Och Herren är medvetna om ni börjar tänka på det här, förstå det auktoriteten bär, era ord kommer även förändras. ስለዚ ልዕሊ ኩልኩም ድኾንኩም ኣሚንኩም ልዕሊ ድበለ ቃላት ምስራብ ተላመዱ Så börja tro att ni ligger över allting och börja tänka på det ord ni säger. ንስልጣንኩም ድምጥን ቃላት መውፃእ ተላመዱ Lär er att använda de ord som passar med er auktoritet som ni bär inom er. ዋው ንስኹም ልዕሊ ኩሉ ኢኹም Ni är över allting. ሻሎም Guds frid.